Nu är det hög tid att lämna över till Musikbyrån och Magnus Bronni som för andra kvällen i rad sänder live från sommarens artisttäta Hultsfred Festival. Jag kanske också ska tillägga att man tyvärr inte haft möjlighet att översätta intervjuerna. Hej, Musikbyrån är tillbaka ikväll igen, nu från Hultsfredsfestivalens finaldag. Det har varit en ganska så tuff natt och dag för alla tappra festivalbesökare som bor i tält. Det har nämligen regnat till och från ända sedan någon gång i natt. Och det är ganska så rått just nu. Svenskt sommarväder kanske man skulle kunna säga om man är lite pessimist. Men den goda stämningen från igår, den verkar ändå bestå. Vi sänder en bra bit in på natten och avslutar vårt program med en direktsänd konsert med Broder Daniel. Men dit är det ju ganska långt. Det här är lite av det som kommer dyka upp innan dess. Jag tror inte på någon kristen gud eller någon annan liksom, något sånt som har med religion att göra. Så för mig är Morrissey gud. We try to see music in color, but most people see music in black and white, kind of. I don't know if that makes any sense, but... Ja, dessutom så fortsätter vår miniserie om Hultsfredsdebutanterna i Nikokik. Och så kommer Howlin' Pelle från The Hives hit för att prata om lite andra festivaler. Annars så blir det ganska så mycket Morrissey här i kvällens program. Om ungefär en halvtimme så står han på festivalens största scen. Men vi gör väl damerna först, eller hur? För bakom en av festivalens allra bästa spelningar så här långt så stod en liten men väldigt karismatisk brittisk kvinna. Här har ni Polly Jean Harvey. To the paper. First the envelope.
av vilken artist, PJ Harvey. Det blir mer från den här konserten lite senare i kvällens program. Jag kan också säga att ni som sitter där hemma och väntar på Pixies och Mary J. Blige, ni väntar förgäves. Vi ville förstås banda deras spelningar, men vi fick tyvärr inte tillåtelse. Men programmet innehåller massa andra bra grejer. I kvällens första musikbyrån Hjärta, där bjuder vi på några svenska glimtar. Är ni med? Det finns en ny dans för den låten, så det håller varma. Det är en ny dans, alla kan göra det. Det här är en gammal dans, det här är en gammal dans. Okej, ingen ny dans, det är en gammal dans. Förlåt, folk tackar för det. Just a little song and something to let you know I got something coming, and let you know I'm still up and running, and let you know that the fire's still burning. Just a little song and something for all my rough riders to bump this summer, all my grand riders to bump the sun up, and all my ladies, let me see you put your hand up forever. Dance on, roll call, stand on, don't fall. Forget out the other show part. Ass up, fuck that, mash up, mash up. My people will never pull their pants up. Get your shirts off, I'ma take a verse off. From out of this world that you ain't ever heard so. Organize and harmonize, all my people rise so that we can lift our sing it. Just a little something, something. We need a little food and a lot of loving. Need a little roof and some pots and ovens. Need to tell the truth cause the future's coming. Hey, right around the bend, I got nothing out of ten, ten. Righteousness will win this. Stumbling, problem, struggling, babbling. Governments carry on grumbling, napping in front of our eyes like bombs over Baghdad. The White House wiped out. This is what the fight's about. U.S. no oil, lights out. People like clowns run around with their eyes out. Heads off, screws loose, let's off, dukes, dukes. Shotgun blast, bodies well up like coos, coos. Yeah.
När ett band eller en artist blir bokad till en spelning eller för all del en festival som den här så skickar de alltid med en bilaga till själva kontraktet. En så kallad rider talar om hur man vill ha det på scen, vilket typ av ljus man vill ha och så vidare. Viktig och bra information med andra ord, men inte så roligt. Desto roligare är det då att läsa vad de vill ha i sin loge. En rider, vad är det för något? Inte en aning. Inte ens snyggt. Jag känner igen det, men jag tänker på choklad. En rider, om det inte är godiset så är det ju den här listan som banden har när de är ute och spelar på vad de vill ha i logen. Det är ett kontrakt man skriver när man ska uppträda eller ha en konsert eller turnera. Så skriver man det med sin manager eller sin arrangör. Det hade ni bra koll på. Ja. På Dr. Cosmos rider, vad står det där? Ja, det står ju först och främst då alla non-stop grejer som alla band har, såklart med de gula bortplockade. Sen så står det att vi ska ha skalade morötter faktiskt, det är helt sant. Och det har hängt med i alla år, och vi får alltid skalade morötter, det finns ingen av oss som rör de skalade morötterna. Så jag kan säga till alla arrangörer ute i landet, när vi kommer till nästa gång och spelar, du, skippa de där skalade morötterna, för vi äter inte dem i alla fall. Jag håller aldrig på att tjafsa, jag blir så här, tycker pinsamt om någon vill ha en flaska vin och sådär liksom. Vi vill ha några öl och lite vatten utan kolsyra. Det är väl det mest konstiga vi vill ha. Typ. För du vet, man dricker mellan, man sjunger, så vill man inte ha kolsyra för börjar man rapa i micken. De flesta artisterna är liksom numera är ju ganska snälla. Alltså, det var ju en helt annan sak på 70-talet. Fleetwood Mac var ju legendariska för sina riders. Och där kunde det ju ingå allting från kokain till sådär extremt svårkomliga champagneflaskor och boudoir. Varianter i logen och liksom det ena och det femte. Om ni fick lämna in en rider liksom inför att ni åkte på Hultsfred Festivalen säger vi då. Vad skulle stå på den då? Det skulle vara bekväma sängar. Mycket öl. Och trevligt folk. Det här är en rider från ett svenskt band som spelar på festivalens näst största scen. Det är 6 personer som har tillgång till sin loge i 3 eller 4 timmar och det blir ju en del att sätta i sig. Och det är lätt att skratta lite grann när man läser att listan med en del sprit och öl följs upp av lightläsk och önskemål om att slippa snacks. Man fattar ju direkt att vikten är någonting man vill hålla koll på. Antagligen får just den här artisten precis vad den vill ha, men det är lite olika beroende på vilken scen man spelar på och vem man är. Jag tror festivalerna försöker skärpa till sig, men i Sverige framförallt så får jag en känsla av att det är väldigt styrt av hur stor du är. Det är liksom väldigt opportunistiskt. Är du Gary Moore, ja då får man jättefint, men är man till exempel är man bara ett jävla sketet bring me the fucking riot man så får man väl en lite frallor. De större artisterna har oftast en assistent som just fokuserar på artistens välbefinnande. Förra året till exempel så bar vi ner vår egen espressomaskin till Björks loge på Arvika-festivalen för att hon insisterade på att få espresso. Och då tänkte vi, fine, vi har en espressomaskin. Let's make her happy. Vilket vi också gjorde då. Men det är ju inte alltid det är så enkelt. Vi har situationer där artister ber specifikt om att det ska vara en helt ny sittring på toaletten. Vi har önskemål om artister som kräver en privat toalett för deras eget behov. Och den ska alltså låsas och inte kunna användas av någon annan än just specifikt den här artisten. Vi har folk som har önskemål om att bli körda i bilar i speciella färger. Det måste vara en Mercedes, det måste vara blå eller svart. Det måste vara en sån bil med den och den egenskapen. Så det är väldigt specifikt på primärt större artister. Men ibland så dyker även den här tokare typen av önskemål upp hos mindre artister. Ja, man är ju svensk. Man vet ju vad man liksom vill man ha. Liksom, vi vill ha 2 blonda virgins. Alltså oskulder i logen. Det får man ju inte, det vet vi. Så man... Det är bara liksom, okej, man försöker få 3 flaskor sprit och kaffe och lite käk när man kommer fram efter en lång resa. Do,
Finns det varor som ni principiellt inte ser till så artisterna får? Ja, leksaker, frankerade vykort, speciella alltså, kondomer, strumpor, den typen av produkter brukar vi generellt säga nej till. Det är mer för att det går inte att hålla reda på alla de önskemålen. Och alkohol, vodka, whisky, etc. etc. Det är, generellt sett så tillhandahålls inte det på festivalen. Även om det då görs som sagt undantag för de riktigt stora artisterna. De två doser grovsnus som jag vet finns på en rider. Det är ju en tobaksprodukt och jag vet inte hur det är med bokföringsprincipen på sådant. Men det handlar också om att festivalens image om att vara en trevligt ställe att besöka. Så jag tror mycket väl att man på den scenen kan tänka sig att köpa två doser grovsnus till artisten för att det är lite gulligt. Men hade det stått 24 doser grovsnus att lägga sig i kylskåpet på turnébussen hade man bara strykt den och sagt glöm det. När man jobbar som rörmokare eller svetsare eller vad du vill. När du kommer till din arbetsplats, tänk om en svetsare skulle kräva. Och på morgon så ska det stå en flaska rom och en back med öl i baracken. Och så vill jag ha godis, lite frukt och chips. Och, jag menar, det finns ju inte. Det är helt sjukt. Så att nu går jag, det, vissa gränser får ju finnas. Jag har hört talas om den här klassiska Van Halen. De ville ha non-stop karameller uppdelade i alla färger. Liksom. Det är ju tramsigt. Ja, jag kan avslöja att det var Randy's Rider som var med här i inslaget. Och det är bara hoppas att de fick vad de önskade. För de bjöd verkligen tillbaka med en riktigt, riktigt grym spelning. Både för festivalbesökarna och er tv-tittare sent igår kväll. Inte helt otippat så har Morrissey-febern slagit ut i full blom här på festivalen. Snart ska vi se lite av konserten. Jag kan lova att det inte varit så mycket raggarfrisyrer i Hultsfred sen typ Status Quo ställde in 1991 kanske. En fest för alla mossfanatiker kan man ju tycka. Men faktum är att några av Morrisseys mest hängivna fans inte ens vill att han ska komma hit. För några så verkar Morrissey vara så betydelsefull att man inte kan tänka sig att dela med sig av honom. Inte till någon. Musikbyrån har tänkt och tänkt och tyckte att det var hög tid att be en forskare om en analys. Vad är det egentligen som döljer sig bakom alla påskliljor och Elvis-luggar? Jag tror inte på någon kristen gud eller någon annan liksom något sånt som har med religion att göra. Så för mig är Morrissey gud. Han räddar ju praktiskt taget livet och förståndet på mig. Alltså. Så jag älskar ju den mannen, alltså bortom allt sans och förnuft. Vi lyssnar inte på Morrissey för att lyssna på honom, utan det är för att få ligga vid hans bröst. Varje gång man sätter på en skiva, en video, ett kassettband, så är det, får man ett tillfälle att ligga på Morrisseys bröstkorg och vila sitt huvud. The more you ignore me, the closer I get. Ända sedan The Smiths första singel 1983 har bilden av Morrisseys fans varit tydlig. Ensamma tonåringar, frivilligt inlåsta på sina pojkrum och ständigt beredda att rycka ut till försvar för sin missförstådda hjälte. Vaxet, det verkar tydligen aldrig gå ur de där välformade Elvis-luggarna. För drygt 20 år senare så sägs nämligen precis samma saker. Trots att många Morrissey-fans vuxit ifrån pojkrummen och trots att det är svårt att kalla någon som toppar försäljningslistan för missförstådd. Relationen mellan fans och deras hjältar kan verka som en hel vetenskap ibland. Ulf Lindberg har skrivit en avhandling i ämnet. Alla fans älskar, om man säger så. Det spelar ingen roll liksom vilket objektet är. Man älskar. Man kan säga mycket elakt om både Morrissey och Morrisseys fans om man har ett hjärta av sten och är cynisk och vill verka cool och ball. Men varför ska man vara cynisk och verka cool och ball? När vi har en konstnär framför våra ögon som ger blottar sitt hjärta. Liksom. Det är ju samma sak som att säga att om ni inte gillar Morrissey så gillar ni inte mig heller. Så drar man ner någon sorts ridå där. Ja. Det sitter så djupt helt enkelt. Så där med hjärta av sten, ja men det är...
I Morrisseys fall är det ju liksom väldigt påtagligt så, eftersom hans personer som han sjunger och den image som han jobbar med och så vidare är just den här utstött, missförstådd och så vidare. Så som man identifierar sig med en sån person och ser sig själv där i då, så blir ju den här känslan ännu starkare, liksom det här med hjärta av sten så. Eller hur, alltså vi missförstådda måste hålla ihop så. Så. Vi mot världen, ungefär. The teenagers who love you, they will wake up yawn and kill you. Morrissey kommer ju även att spela på Hultsfred i sommar. Vad tycker ni om det? Jag personligen kan säga att jag får bryta ihop när jag fick reda på det. Jag fick reda på det genom en nyhetsmail sådär mitt i natten och jag ville bara lägga mig ner och dö ungefär för jag tycker det var jättehemskt. Jag har inga problem med det alls. Man får väl tänka så här, tänk om den personen som gav mig ett inspelat smittsband för många herrans år sedan aldrig hade gett mig det bandet och ville att hålla Morrissey för sig själv, så kanske inte jag hade upptäckt det. Så att varför inte låta Morrissey komma till Hultsfred så att fler människor kan upptäcka honom? För jag tycker det känns väldigt kommersiellt och det känns inte som att han vet själv vad det är han gör. Man vill liksom behålla honom för sig själv lite sådär. Man vill inte att det ska stå 30 000 fulla 14-åringar och bara stå och lyssna på honom fast de inte vet mycket om hur stor han är och mycket han betyder. Så jag kommer inte vara där. Men det handlar ju mycket om det, vilka man delar med. Alltså, det är kul att dela också, inte sant? Jag menar, har du varit med om någonting bra så vill du gärna dela med dig. Du vill att andra ska förstå och så. Men alltså, det finns ju gränser också. Så. Du vill ju inte att vem som helst ska förstå. Eller rätt sagt, du föreställer att vem som helst inte kan förstå. Eller känna på samma sätt som du. Och om det vore så, så skulle du inte vara någon speciell överhuvudtaget, utan du övergår från att vara konnässör till att bli ett vanligt sketet fan. Skillnaden mellan ett Britney Spears-fans och ett Morrissey-fan är väl att vi är 30 år gamla. Britney Spears, kanske inte Britney Spears, men alltså andra band, de gör musik. Morrissey gör mycket mer än musik. Han gör en livsstil av det hela, en attityd, en pås, fast en pås med djup. Och därför blir det mycket större än bara vanlig musik. Alla de fanbeteenden jag har studerat känner jag också igen från Morrissey-fansen. Skillnaden är den att Morrissey-fansen är lite snobbigare än många andra. Om vi nu tar och stannar upp för en stund. Är Morrissey opium för ett utvalt folk? Eller beter hans anhang sig mest som pojkbandsälskare fast med fler högskolepoäng? Det finns säkert fler fans där ute som bygger altare för sina hjältar. Men det är nog lite lättare att bli tagen på allvar om man har samma smak som popkrönikören med Bill Byline. Oavsett så måste man ge Morrisseys fans hed för en sak. De som vill ha honom för sig själva gör ett ganska bra jobb. The more you ignore me, the closer I get. Han är ikon. Han är musikhistoria. Och Stephen Patrick Morrissey skrev den redan med sitt band The Smiths på 80-talet. När bandet splittrades 1987 började Morrisseys solokarriär. Och den pågår fortfarande. Inte alltid kommersiellt framgångsrik, men ikonstatusen har aldrig varit hotad. Tvärtom. Den verkar bara bli starkare och starkare och har redan nått religiösa nivåer. Han är en hyllad textförfattare
Och han har den typen av texter som ger gott och möjligheter till tolkningar. Och han har fått legioner av unga och halvgamla män att bli övertygade om att det är just de som enskilda individer som det hela handlar om. Ofta med homoerotisk underton, men alltid med känslan av att det är omisslig visdom som förmedlas. Are you with us, Julia?
Thank you. You will notice that Alan is not with us. He is still ill. And so why are you cheering? We hope he comes back when he's ready. Huh? Sorry? Yes, we do too. We do too. Huh? What a photograph. An album called You Are the Quarry, which you placed at number one in Sweden. And we're very, very thankful because we didn't get to number one in England. However, we got to number one in Malta. God bless Malta. God bless Sweden. And the legs are striped.
There you go, wielding a bicycle chain.
Ja, där lämnar vi Morrissey. Årets festival har ju omskrivits som en av de bästa på mycket, mycket länge. Och med dragplåster som just då Morrissey, Pixies, PJ Harvey, Mary J. Blige och så vidare så är det förstås ganska så svårt att klaga. Men ingenting bra som inte kan bli bättre. Vad saknar ni på årets festival? The Hives. Fastän de var förra året, men det hade varit roligt om de hade kommit i år. Och fler bajamajor. Det är alltid kö. Det behövs fler hårda saker. Det har gått och blivit en popfestival i stort sett. Tyvärr. Vad är det du saknar för något idag? Mer den grötiga som var tidigare år. Grötigare rock. Hardcore. Hardcore och metal. Det är några små band faktiskt. Jag skulle se lite mindre popband. Just speciellt från Stockholm som Hormones and Ambulance. Och Honey Drips och Suburban Kids with Biblical Names. Men de kommer på hemmaboda, så det ska bli kul också. Men det finns mycket små band som borde få lite större scener här. Ja, det är väl inte det största att man åker hit för musiken i år. Tycker inte jag. Har varit bättre. Dragplåstret kunde varit bättre. Är det en sån tendens att det blir mer och mer folk som åker hit och som struntar i banden? Ja. Ja. Jag har många kompisar, både från när man har varit på Arvika-festivalen, när man har varit på Roskilde, som åker ner för att det är en grej i sig med festivalen och inte går på så många band. Och sen så kommer de hem och gnäller över att de missar det och det bandet. Och då säger man att de skyller själv när du ligger i ditt tält och super bort liksom hela kvällen. Vad känner ni inför en sån, att det blir så då? Man har olika intressen, det är bara synd att betala över 1000 spänn för en biljett till en festival när man kan ligga hemma och slå upp ett helt på sin egen liksom, bakgård och supa om det som är intressant. Liksom. Lite kritiska röster från både besökare och artister där. När Hultsfred har fått utstå en del kritik för sina bokningar de senaste åren så tycker jag ändå att det är ganska många som har missat en del av själva poängen. För den kritiken har ju mest handlat om de bokningarna som har varit på de allra största scenerna. En del av tjusningen med en festival är att man får chansen att upptäcka nya, mindre etablerade band som spelar på de mindre scenerna. Med årets tunga uppställning på Hawaii-scenen finns det i och för sig lite mindre tid till just det i år. Men en snabb koll i programmet visar ändå tydligt att festivalledningen har valt att satsa på det stora i år. Bland annat så har man plockat bort en av de minsta scenerna, och det märks förstås. Personligen så saknar jag en del svenska band som till exempel Fibes of Fibes, Deportees, Her Majesty, Damn, Shout Out Louds och Action Biker. Tänk om alla de hade fått spela också till exempel. Men det finns förstås undantag vad gäller nya bra svenska band. I vår miniserie om Hultsfreds debuterande Nico Kick så fick vi i gårdagens program träffa dem hemma i Båstad och höra lite om deras förväntningar på sin spelning. Nu har det blivit dags för del 2. Och på tal om Riders som det handlade om tidigare i kvällens program så är det inte alla band som har rätt att ställa krav. Nej, för Nico Kick är inte en spelning på Hultsfred speciellt glamorös. Spela på festivalen så tror man att man slipper sova i tält. Fast nu visste vi det, så vi har riktat in oss på att göra som man brukar göra på festival. Tälta och hela köret liksom. Mattis har köpt så jävla mycket nya grejer. Ny spann. Nytt tält och liggunderlag och stol. Och köpt ett nytt liv helt enkelt. Vi lever ett dubbelliv här på som vanliga människor och sen är vi rockstjärnor då en timme där. Sen går vi tillbaka till det vanliga livet hem på bondgården. Om
säger man tar 2 år tillbaka i tiden, hur hade ni förväntat er att en spelning på Hultsfred, hur skulle det vara att vara här liksom och spela? Alltså, man förväntar sig ett hotell i alla fall. Mer dricka och mer mat. Ja, alltså så här, gå och plocka mat och stoppa i fickorna och bjuda på sina kompisar. Nej, men mer sån feeling. Det var precis vid den ingången. Sen när det är raksträckt. Vad gjorde jag där? 50-100 meter. Jag vet inte. Vi gjorde nog ingenting. Vi letade på oss i fötterna. Jag satt sig till att sno en ljus av gubben där. För att du får på dem att göra det. Bra, du är det. Du sa det visst det. Det känns som ni är väldigt coola med allting. Ja, nej, alltså, det är ingen som är speciellt nervös. Jag vet inte vad det är. Och vi spelat så jävla mycket. Alltså, det är ändå säkert den 70:e spelningen med Nico Kick. Någonstans där. Det är ju... Ja, det, är ska, ja. Det är för lång tid innan man ska... Alltså man kan inte bli nervös nu. Det spelar ingen roll om vi ska spela imorgon eller om en vecka. Liksom. Det kommer ändå så här någon timme innan så blir man nervös. Så man kan ibland nästan vill skita på sig. Men just nu så är man inte... Ja. Dessutom är det helt tomt. Så man får gå in och kolla. Det är nog lugnt alltså. Här går det att hoppa. Ja då, tror du att du ska hoppa där från ut till? Ja. Kommer vi döda då? Jag ska fan hoppa. Ja, vi får väl se om det blir något stage dive. Vi kommer naturligtvis att visa lite från den här konserten senare ikväll. Snart så kommer Howlin' Pelle från The Hives hit för att prata om Hultsfred, men också om andra festivaler. För det finns naturligtvis många, många fler än just Hultsfred. För er som sitter där hemma och blir sugna så har vi klippt ihop ett hjärta bestående av lite andra festivaltips. If you love it, holla at me one time. Holla at me if you want the wickedest wine. I know it's been a while, but baby, never mind. Cause tonight, me a give you the whole line, yo. Satisfaction of every girl dream. Me love me put it on, make them wiggle and scream. Well, me get a call from sexy Maxine. She never misses from me inside machine. She's a beast. Si tu veux regarder, ça ne me gêne. I say, don't you know? You say you don't know.
Whether long-range weapon or suicide bomb, a wicked mind is a weapon of mass destruction. Whether your solarway sun or BBC One, misinformation is a weapon of mass destruction. You could a Caucasian or a poor Asian. Racism is a weapon of mass destruction. Whether inflation or globalization, fear is a weapon of mass destruction. My dad. I just know one small verse in the middle of it, but it makes me want to hear it on and on and on and on and on. Cause I've been waiting for the longest time, I want you to come back. Maybe if the sun would shine, you'd bring my happy back. I'm gonna stay on this mountain high till you come running back. Don't leave me hanging out on that line. I want you to come back. I want you to come back. Ja, där fick ni några tips på andra festivaler den närmsta månaden. Lite senare i sommar så behöver man också nämna till exempel Uppsala Reggae Festival och ja, Emmaboda förstås. Men nu har vi bjudit hit en riktig festivalräv, i alla fall om man räknar antal spelningar på en så här sommar kanske. Välkommen hit, Howlin' Pelle från The Hives. Tack, tack. Välkommen. Ni spelar ju inte på Hultsfred i år. Nej. Varför? Det var ju tänkt att vi skulle spela i år och att vi inte skulle spela förra året. Men sen så ställer en massa andra band in förra året, så då tjatar de och säger nej, men ni får spela, om ni spelar i år så får ni spela nästa år också. Mm. Och då tänkte vi att vi skulle spela i år också. Både förra året och i år. Men då var inte skivan klar, eller den skulle inte hinna komma ut, så blir det så här fjärde spelningen med samma låta på Hultsfred. Vi har ju spelat ganska mycket på vår förra skiva. Ja. Det har varit härligt. Hur många spelningar har ni gjort här på Hultsfred bara på den? Alltså det var en spelning innan skivan kom ut, men då vi spelade de låtarna. Sen så var det väl två till efter liksom det skivan har varit ut ordentligt. Det var inte så att ni är för dyra då, att de inte har råd med er här? Nej, det tror jag inte. Det är förhandlingsbart. Är det? Är det liksom så? Är det liksom, oj, beroende på vilken festival det är? Så ja, det är det. Det beror ju på om det är kul. Andra banden är bra så vill man ju se dem. Mm. Så då kan man ju spela billigare. Men i Hultsfred brukar det vara en sån festival som man prioriterar lite om man är ett svenskt band? Ja, det tycker jag. Det är väl den bästa svenska sådär. Det är väl den vi åker på i alla fall om vi inte spelar. Ja, precis. Nu är du här ändå. Och så här. Men om man ska prata om de här spelningarna som ni har gjort här. Är det någon speciell som sticker ut som du minns bättre än någon annan? Ja, den som vi gjorde på natten. Inte den förra natten då vi avspelade sist. Men den som var gången innan. Då kan det vara 2001, 2002. Ja, något sånt. Den på var Pampas. Bäst. På Pampas. Ja. Den var nog den bästa, tycker jag. Ja, den var riktigt bra. Det var kul. Och så var det så här, och så extremt sent och regnigt. Och så var alla trötta. Alla i bandet i alla fall. Alla andra var också trötta. Men det var ändå, det gjorde vi bra tillsammans. Publiken och vi. Bra jobbat, ja. Men du, ni har ju spelat på en herrans massa andra festivaler runt om i världen. Det stämmer. Så men alltså, vilken är det roligast? Liksom? Är det någon som man säger, dit vill man återkomma till? Ja, alltså det är ganska mycket små festivaler man spelar på som kan vara kul. Om det är bra band. Jag tycker bara det hänger på om det är bra band. Om det inte är för så här, man kan få lite dåliga... Om det är riktigt söndersponsrat kan man tycka att det är lite trist. Om alla engelska festivaler är ju bara loggor av... Det är så här godislogor överallt. Vadå? Då känns det konstigt som band liksom? Lite tråkigt bara. Att det, ja. Bara det finns som ingen, det finns som knappt utrymme för banden. Det är bara en stor Snickers-logga. Men det är... Jag tycker att alla är kul. Det är kul att spela på såna här jättestora... Reading och Leeds och såna här som är jättestora. Sen är det roligt att spela på mindre om det liksom är bra band. På tal om mindre så kommer jag ihåg att såg jag på Emmaboda 2001 kanske. Och då är det ganska roligt med tanke på uppställningen på Hultsfred i år, så vet jag att du påade det som att
Pixies är dåliga. The Smiths är dåliga. Och nu är de här, de följer med dem. Visst är det så. Ja, det var nog mer något. Jag tycker egentligen att både Pixies och Smiths är ganska bra. Ja, vi ser. Vilken spelning ser ni mest fram emot i sommar då? Ja. Vilken spelning ser ni mest fram emot i sommar? Vi spelar ju på Roskilde som vi såg här inslaget. Och det ska bli kul. Accelerator också på två ställen i alla fall. Mm. Ja, det ska bli kul att spela på Roskilde, för då spelar vi väldigt sent. Jag gillar inte att spela på dagen för festival. Mm. Det blir inte lika pumpigt då. Så du och Axl Rose tar lite tid på er. Precis, då väntar jag några timmar. Spela senare. Ja, om någon vecka helt enkelt i Roskilde, då kan man se Hives. Det ska bli väldigt kul. Och de här Reading och Leeds ska bli kul att spela på igen. Fast det är inte så ofta det är någon bra band där. Eller mest, inte den dagen vi spelar, tror jag inte att det är så mycket bra. Är ni helt enkelt? Den dagen får man hålla god med oss. Men de andra dagarna är säkert jättebra grejer. Lycka till och tack för att du kom hit. Jag måste bara fråga, känner du till Puppetmastaz? Ja, kul att du nämnde det, för det gör jag faktiskt. Det tyska... Det finns ju två. Det finns ett från Stockholm, så två en synt-duo med en kille som heter Henry som har spelat en video med oss. Och sen så finns det en tysk rap-dockteater. Nu är det inte bara du som ska få lära känna dem, utan nu ska jag faktiskt våra tittare också få det. Men tack för att du kom hit. Det ska bli kul. Tack själv. Och lycka till. Ja, Puppetmastaz är alltså namnet på ett hiphop-kollektiv från Tyskland som spelar här på festivalen. Det handlar om en rappande dockteatergrupp. Det låter ganska skumt på pappret, men vi tyckte det lät bra på skivan och bestämde oss för att kolla in lite hur de gör och kanske träffa människorna bakom. Men det är inte så det funkar. Inte i Puppetmastaz värld i alla fall. Om vi ville göra en intervju så fick vi göra det med dockorna. En ovan situation för oss på musikbyrån och kanske för vilken redaktion som helst för den delen. Vi skickade vår reporter Kåre Persson för att ta seden dit man kommer. Well, is everybody set and ready? Okay, we're ready, Buckwald. Mechaba. Yes. Aldes. What's the deal? If you would define the three of you, what's your main purpose in the band? What's your personality so within the band? He's a rapper, rapper, crazy badass Hell rapper. Hell yeah. Panic to Pick, crazy badass rapper too. And I'm Ricardo Prosetti. I'm one of the Prosetti brothers who does the beats. A producer. Yeah. You know what's a beat? A real good beat. Puppetmastaz. Creature funk. No, fuck. Come on now. Yeah, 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 yeah. Creature funkin'. Yeah, yeah. Creature funkin'. Creature funkin'. And have you ever had a human try to take it for a walk? So we hit you with the creature shock. Ever feel like a dog in the park even though you're a frog? So make your eyes pop. Pumping, pumping, B.O.T. Jumping, jumping, zoology. Easy go, easy go. Welcome to the freak show. Walk off if it don't really spin. So pumping, pumping, B.O.T. Jumping, jumping, zoology. Easy go, easy go. Welcome to the freak show. Walk off if it don't really spin. So you play hip-hop. Could Puppets play like rock and roll or even soul? Of course, we play soul. But we decided to play hip-hop because it's more easy. Yeah. You know, as Puppets, we have problem with playing the guitar. We have our hands is clumsy. And hip-hop is very easy to do for just us. Just a click, know. Clack. It's just put on the beat, yeah. And then we speak on the beat. We put some sparks on the beat. It's like making toast. It's very fast. What's your relations to humans? Well, very twisted, you know, very twisted. Because sometimes someone of us freaks out about, like, thinking that someone is maybe behind him. But me, Dr. Prosetti, I always have to convince him it's not like that. Yeah, and it's also like, you know, we grew up amongst humans, you know? And it wasn't easy all the time, you know? We have the clothes of the human. But, you know, when we come near a kitchen or so, you know, we are afraid they're gonna eat us, you know? Eat you? Why? Yeah, because they eat pigs, they eat frogs. You know what I'm saying? Humans eat everything. Yeah, humans eat everything. Yeah. It's scary. Barbaric. You gotta watch your ass with the humans, you know what I'm saying? 4, 3, 2, go! We speak and move from the underground spot. Sam. We do chill and sit so pitch, you're gonna turn non-stop. If you like this, we come up this. You did not listen, we come down, then not without this. Give me the microphone and I'll be bustling. I'll bustle like a popular cycle and I'm out of the model, y'all.
and you know that we like to flow. And if you want to make the puppet master, got some more. Come on, Well, actually, we got the Prosetti brothers. It's like Gucci, Dino and Ricardo, and they do the beats in the studio. They get some human help, of course, if they can't touch like a knob in the studio. It's very big. It's built up for humans, you know. Yeah. But, yeah, thank you for explaining, man. But we have But it's important, you know, that people understand. You know, we're small. The world is not as simple as it be for humans. You know? Yeah. Anyway, but we got some humans we're friends with, we're cool with. We recorded some tracks with them, and it's all good, you know what I'm saying? But puppets is puppets, humans is humans, you know what I'm saying? Yeah, I'm trying to tell the show. Yeah, ladies and gentlemen. Show nice! Ja, vad ska man säga? Lite som ett tyskt Wu-Tang Clan i dockversionen kommer man i alla fall ganska så nära sanningen. Lite senare ikväll så blir det bland annat Dilated Peoples, The Solution, Broder Daniel och PJ Harvey. Men nu ska det bli ganska så hård rock ett tag framöver här i Musikbyråns Hultsfred-sändningar. Eller inte bara ganska så hård, det blir hårt nu helt enkelt. Det har blivit dags för ännu ett hjärta. He's not leaving. He's not leaving. Not with pride. He's not leaving. He's not leaving. Not with pride. He's not leaving. He's not leaving. Not with pride. He's not leaving. He's not leaving. Not with pride. Turning into a ghost. What can I do to
Två av festivalens absolut tyngsta rockbokningar är svenska Meshuggah och amerikanska The Dillinger Escape Plan. Men det är inte bara hårt och tungt. Nej, för en ovanlig lyssnare så handlar det om ganska så komplicerad musik. Nästan lite som att man blandar in matematik. Skitkul att vara tillbaka på Hultsfred. Det var faktiskt 12 år som vi spelade här första gången. Och då inser man hur jävla gammal man har blivit. Vi ser hur vi ser ut. We try to see music in color, but most people see music in black and white. Kind of. I don't know if that makes any sense, but... Se lite jävla hårdrocksnävar nu då. Meshuggah seems to always have been good at sometimes, not always, sometimes making things seem not complicated when they really are too. And that's why I noticed, like, there's a lot of people bobbing their heads to Meshuggah, but they have no idea what the fuck's going on at the same time, which is something that we've never really been that good at, whether we wanted to be or whether we just, you know, something we haven't been able to do or whatever it is, but... Your band is fucking insane. I understand why the bands are compared. I don't think we sound anything alike, but we certainly wouldn't exist if it wasn't for them. I don't know if that makes any sense. It does, yeah. You know, I mean, I don't think people would really give a shit about us if it wasn't for a band like Meshuggah paving the way, you know? I think our attitudes are similar, that's for sure, and our approaches to writing music, you know, kind of breaking boundaries, not using any guidelines, and just writing, you know? I think we definitely would probably think in the same terms as far as like not really thinking conventionally and just kind of having an open palate and just like making music, you know? I would think, you know? I never talked to these guys about it, but... Do any of you guys understand why people don't get your music? They have a listen and they don't get it. New riff, write that down. Remember that. They change their time signatures all the time. Yeah. It's like too much. I don't think they don't even want to start getting into it. It's just too much for them. Yeah.
do they have to stay for the entire set to even get to get the music? Probably, if they stay, they probably stay, you know, for the energy, because, you know, I mean, I think it to hear what you're playing works best, you know, on a record, but you can't, you know, see the band, so I think they hopefully stay, you know, because they like both, you know, the music and you know, the energy on stage. And I don't think it's our job to try to understand the people, you know what I mean? It's our job, it's their job to understand us, you know? Like, yeah, we're the ones who are doing our thing, putting it out to people, you know what I mean? We don't, like, we're not fans of fans, you know what I mean? We're just fans of music, you know? We don't, like, look for people to come to our shows, we just do our thing, and whoever wants to come can come. It's not our job to figure out why. Tack så fan från oss! Hoppas det här är kul! Tack så fan! Ja, det var vår reporter Mika Nordlander som träffat The Dillinger Escape Plan och Meshuggah. Ungefär lika säkert som att det finns vatten i sjön Hulingen här utanför, det är det att Nicke Andersson kommer att stå på en scen i Hultsfred. Oavsett om det handlar om att spela med Entombed, Stefan Sundström eller Nomads, eller om han står då i frontlinjen för sitt eget band Helicopters. I år handlar det dock om ett helt nytt band. När Helicopters spelade i New York för några år sedan så träffade Nicke den amerikanske sångaren Scott Morgan. De höll kontakten och under 19 dagar i våras så föddes bandet The Solution och debutplattan Communicate. En skiva som tar lyssnaren på en resa ner i den soliga amerikanska södern. Men The Solution var inte bara chansen för Nicke Andersson att få göra soul, utan också att få jobba med en av sina största hjältar. It puts me in a weird situation where I sometimes have to tell my hero what to do in recording, and I don't like that. Scott sings really good, and I have to go like, shit, I don't want to say this, but hey, can you do it again? Yeah. You know? I mean, you could go like, hey, what do you know, you fucking, you know? Well, I don't think that wouldn't help at all. Att Scott Morgan är en hjälte för Nicke Andersson är inte så konstigt. Tillsammans med medlemmar ur MC5 och Stooges så gjorde Scott Morgan allt det där som Nickes band The Helicopters vill vara idag. Gruppen hette Sonics Rendezvous Band och fanns under några hektiska år på 70-talet. Men en god uppfostran i Detroit innehåller såklart lika mycket soul som rock. Så också för Scott Morgan. Han spelade in en version av Respect innan Aretha Franklin gjorde den till en världshit. Och det var innan Nicke Andersson ens var född. Kanske är det just kombinationen gammal soulräv och naiv nyfiken rocker som gör att The Solution lyckas göra vit soul utan att bli en scen ur filmen The Commitments. He's got a fresh ear for it, you know. Yeah. Because he didn't grow up with it. He's just more like he's been studying it, you know, like as if it was like a, you know, something that he wanted to learn about, you know, and studying it really intently and finding, you know, people that I'd never heard of, you know. And so, and then the combination of, you know, Mead with, you know, the life experience, you know, and putting it together, I think it works really well. And the result is the album, I think it sounds really good. It wasn't at all what I expected when we started, but I'm happily surprised. Girl, I gotta have it so bad. I thought it was love, but it's driving me mad. I was wrecking my brain, I went looking for clues. Put two and two together and I came up with you. I have to quit you, baby. I have to quit you, baby. You haven't played in this kind of format yet at Hultsfred. How do you feel about that? I mean, a lot of people's gonna show up and say, we're gonna watch Nicke's new band. Yeah, you obviously have a few people going, like, I've listened to this type of music long before he did. You know, he's on thin ice, you know, and then you'll have people that like the Helicopters who's interested in
what the hell this is. And some of them are gonna get really disappointed. The fans. Some of them. Yeah. And probably some other people will be happily surprised, hopefully. Baby, baby, baby.
sister is singing with us tonight. Woo! Nick Royale on the drums right here. I think you know this guy. That's right. Just det, Nicke Andersson hade inte keps på sig. Helt ärligt, det kan ju faktiskt vara en av de första gångerna i världshistorien. Han spelade dock väldigt bra trummor, även i hatt. Grymt svängigt, The Solution alltså. När vi förberedde oss inför de här Hultsfredssändningarna så har vi naturligtvis också kollat in lite vad SVT har visat från festivalen förr om åren. Vi har klippt ihop ett inslag och det här handlar inte om någon greatest hitsfärd mellan de största konsertupplevelserna. Nej, snarare en samling ögonblick som är värda att kommentera av den ena eller andra orsaken. När Midnight Oil stod på största scenen 94 slog de publikrekord. Konserten är kanske inget att snackas om idag. Midnight Oil är ett av de där banden som inte ger några poäng om man vill droppa coola saker idag. Men då var det stort. Det var riktigt stort. Och du hade nog fått känna på både hästbett och sjömansbröst om du satt emot annat. The Makeup 2000 eller Beatnuts 2002 i teaterladan ger säkert fler kräddiga poäng.
liksom ett okänt Kent i öltältet 94. Men det finns det inga bilder på. Idag hände ju det som vi inte fick hända. Status quo ställde in. Var det det som de flesta betraktar som huvudattraktionen? Även en inställd spelning är en spelning, som någon sa. Och avhopp på grund av sjukdom är en sak, men strulputtar, som till exempel Ministry of Wu-Tang Clan, en helt annan. Ingen vågade väl lita på att det skulle bli något förrän Wu-Tang Clan faktiskt hade gått upp på den där scenen. Make sure it's loud as a motherfucker! No! Och så stod de där, allihop. Till och med Old Dirty Bastard. Inte så fantastisk spelning hela tiden kanske. Och mycket av bandets fokus hamnade på väl valda delar av publiken. Som de sen med stor framgång fick med sig backstage. Så finns det också band som vissa önskar faktiskt hade ställt in. Om någon mot all förmodan kom ihåg Straight Ups sceneffekter så sent som 97, så var det dags att glömma bort det för alltid. Det här året tog Rammstein begreppet scenshow till en helt annan nivå. Många hade hört rykten innan, men ingen visste riktigt vad som väntade. De blev inte besvikna. Men mitt under Rammsteins konsert försvinner nästan halva publiken. Inte för att de tröttnat, utan för att ett betydligt hetare band just gått på Hawaii-scenen. Ibland spelar det ingen roll om en konsert var jättehet eller ens om scenshowen satte rekord. Ibland är det de musikaliskt meningslösa detaljerna som blir samtalsämnen och minnen. Här är Wendy James i Transvision Vamp. Det snackades om den där kjollängden, men det är knappast något som stannar i minnet lika effektivt som detta. Robert Jelinek i The Creeps. Måtte han bli ihågkommen för den där fantastiska rösten och inte de där obeskrivliga, obefintliga shortsen. Och den där Rammstein-konserten är ingenting man glömmer i första taget. Faktum är att sångaren till Lindemann lyckades tända eld på Pampascenen innan den här spelningen var slut. Ett annat riktigt starkt minne är ju när Oasis gjorde sin första spelning utanför de brittiska öarna i det som hette Sahara-tältet 1994. Nu ska vi tillbaka till PJ Harvey. Det blir fler live-låtar och en intervju. Och för er som inte redan nu innan då är stora Polo Jean-fans så kommer här en liten kort historik över en av rockens största kvinnliga förebilder. Det var det här som mötte en exploderande indie-scen i början av 90-talet. Dry, en av de mest övertygande debuter från den här perioden. Det lät inte som ett verk från en debutant, hon var självklar från första stund. En utvecklad låtskrivare och karismatisk scenperson med lysande framtidsutsikter. Det stora publika genombrottet kom 1995 med skivan To Bring You My Love. Där hade hon lämnat sina båda bandkompisar från de bägge första skivorna för att ges ut helt på egen hand. De stökiga gitarrerna lades åt sidan, men melodierna och texterna var lika viktiga som förut. Oh, help me Jesus. Come through the storm. I have...
Sex, religion, kärlek, ofta med svart humor. Var och är hennes favoritämnen. Rika ämnen att jobba med för vilken låtskrivare som helst kan man tycka. Men få gör det så naturligt och levererar det så övertygande som PJ Harvey. I think as I get older, I feel more and more that I'm absolutely doing what I'm supposed to be doing on this earth, and I feel completely dedicated to making music and writing songs, and I can't ever imagine a time when I'm not doing that. Dry came out 12 years ago. I was very unprepared for the reaction that happened. I was a very quiet, naive country girl, and suddenly, you know, there was this enormous amount of interest, and the record did very well and gained a lot of attention very quickly. And I'm not sure that I was very prepared for that. It did take me by surprise as well, because I really didn't expect the record to be at all popular. I thought that I couldn't imagine anyone wanting to listen to it other than myself. So it really did surprise me. Stop me if you see me.
think I was always someone at school that didn't fit in, and I've felt that throughout my life. And I think that maybe a lot of people that are artists in some medium or other can feel that. And it's interesting to me. I wonder if it is because to be able to, I think to do what artists do, you are a very, very sensitive person because you absorb everything around you all the time. It's a bit like being a sponge. You kind of mop up lots of information all the time, and you're very hypersensitive. And that is kind of the blessing that we have of being able to then articulate all these things that we mop up and somehow be able to converse that with other people in whatever way. One question that people sometimes ask is music a cathartic experience? Is it like relieving yourself of it? No, it's not. It's a form of expression, but it's not therapy. You know, it doesn't solve problems. And I think the other big mistake people often make is that everything I've ever written isn't autobiographical details of my life. It's not. You know, I'm an artist that observes what's going on around me, observes life, other people's lives, observes films, paintings that move me and want to express that feeling of being moved. And, you know, my albums are not a document of my life. They are a document of the way I see things, not just the things inside of me, but the things I see around me. Danger come,
Los Angeles-bandet Dilated Peoples är ett av de senaste årens bubblare i underground hiphopen. Ett antal singlar byggde upp stora förväntningar som infriades när Platform kom vid millennieskiftet. Dilated Peoples kommer från den amerikanska västkusten och gör klassisk old school hiphop. Lite i samma anda som veteranerna i Jurassic 5. Det handlar mycket om medvetna texter men även battle rhymes. Att värna om hiphopens element och vara trogen sina ideal. Catalyst for movement, create to devastate since 84 show improving. Definitely Dilated Peoples comes first. Cross training sport, we raise the ball and we put it in your ear no matter who you are. Dilated Peoples har en av hiphopens grymmaste DJs i sin tjänst, DJ Babu, som också är medlem i DJ-kollektivet The Beat Junkies. Med nya plattan Neighborhood Watch och i synnerhet Kanye West producerade singeln This Way har Dilated Peoples fått det stora genombrottet de förtjänar. Yeah, like that, come on. Ja, nu har ni säkert fattat att det ska handla om Dilated Peoples. De höll faktiskt på att riva teaterladan igår. Och att man kommer från Los Angeles och lirar hiphop, det behöver inte betyda att man kör på gangsta-stilen med brudar, bling-bling och skjutvapen. Nej, Dilated Peoples, det vill säga DJ Babu och rapparna Raka och Evidence, de kör alltid på minst några stenhårt politiska låtar. I got a lot of crew out here. You know what's up? I got lots of love for my crew, that is. I got lots of love for my crew, that is. You know. I got lots of love for my crew, that is. I happened to grow up at a time where there was a perfect meshing and a perfect blending of politics and music and everything else. And it was just basically not just politics, but it was consciousness. Just being aware of what's going on in your environment. And politics play a big part of what goes on in the environment. So growing up listening to Boogie Down Productions, listening to Public Enemy, I was able to see, just like there was partying going on and sex was going on and all the things that make people happy and people enjoy, there was also negative issues in the community or issues that needed to be dealt with in the community or political issues that needed to be dealt with. One good thing about that time was also that around the time when all the negativity came in and all the drugs and violence and gangs and all that started really increasing, hip-hop also came over. So that's where I found my personal place to go to when there was nothing else to do anymore, was to go into hip hop. And I started in graffiti and then into DJing and then later into MCing. But I think that, yeah, for sure. I mean, I was one of those kids, you know, I would be out there in the streets up to no good like everybody else. I just feel blessed that I never got caught up too much into it, that I never had to go to prison over it or never got shot over it. I work the angle, sharp and precise. Four. It's like time, times, time, it's Times Square. With there, saying rocker, you don't rock there.
Well, I met Evidence originally at a graffiti yard, and I was finishing a piece with my crew, and he was starting a piece with his crew, and we just met briefly. A little while later, there was a spot called the Hip Hop Shop that I was working at in Los Angeles. And that was like open turntables, open microphones, they had linoleum mats for dancers, they had graffiti walls and everything. And I was working there, so I'd be in there freestyling every day or messing around the turntables every day. And Ev came in there a couple times to freestyle, and we ended up, you know, reconnecting from the graffiti days, and he asked me to do a song. And from there, you know, we kind of started working on a group together. At the same time, I was already a member of Universal Zulu Nation and already a member of the Rocksteady crew. So through Rocksteady crew, I was able to meet a lot of beat junkies, and through beat junkies, I met Babu. Turn it up. Tell me about This Way. Kanye West produced. He's also in the track. It's slightly different from what you've done before. Do you agree, or? He played us a lot of the stuff from that will later become his album. We played him a lot of stuff that will later become Neighborhood Watch, and we just tried to find the type of song that we hadn't done before, that but that would still fit what we were doing. And in the process of doing that, he also expressed interest in contributing a verse to the song. There are a lot of things you can't help in life that you have to deal with, but there are a lot of things that you bring on yourself. So first thing is to make an assessment of what the issues are, be responsible for them, take responsibility, and then make change. And I think that's what This Way is about, just that understanding. Do you think there's going to be a change in hip hop now? Because it's a lot of, you know, bling bling and always. I mean, you know, and to be honest, that's nothing new to hip hop. I mean, if you go back to like back in the 80s, even, you know, the best lyricists like Rakim or, you know, whoever, the classic groups like Run DMC or the classic storytellers like Slick Rick, they all had mad jewelry on. If you look at Slick Rick, he had rings on every finger, 30 chains on, and gold and diamonds everywhere, but that didn't take away from his storytelling, because that's not what he based his music on. That was just his image that he portrayed, but the substance was still there. I don't think there's anything wrong culturally, I guess, as far as hip-hop culture, with wearing jewelry or talking about anything that you want to talk about. I think it's only a problem when you substitute image for substance that there's a problem. Say, I can't live my, I can't live my.
come the worst, my peoples come first. When worst comes to worst, my peoples come first. Fist up in the air. Everybody, When worst come to worst, my peoples come first. When worst come to the world. When worst come to worst, my peoples come first. When worst come to worst, my peoples come first. Yo, some people got good friends and not, I live my life right. Intense, on the edge, on the wire. I'm from the group where bricks at least defined. Stack your bricks, the time is take your pick. Do or don't, the track, I'll commit. My life is good, I got sweet in the mix. So when worst come to worst, my peoples come first. I got worldwide family all over the earth, and I worry about you all for whatever it's worth. From the birth to the hearse, two streets, the guns first. Words are dispersed, I'm here to free minds. And if finally I need to feed mine. Worst come to worst, seven shop and write a verse. Actually, yep. That's best come to best. My lyrics take care of me, they therapy. Get shit off my chest. 3-4 over the score. Different patterns of rhyme and prepare me for war. So next time you see us, we'll be deadly on tour. Worst come to worst, my peoples come first. Word up, when worst come to worst, I make whole crews disperse. You know it's family first. Hultsfred Festival presents Dilated Peoples. Baboon evidence, I'm a science. They when worst come to worst, my peoples come first. I'm a glutton for the truth, even though truth hurts. I've studied with my peoples on streets and in church. We make it hard when we go on first. Long road, honor of the samurai code. The California streets ain't paved with gold, you know? When worst come to worst, my peoples come first. Yo, I got your back at the end of the day. We could go our separate ways, but the song remains. It won't change. Got my target locked in range. Might switch gears, but first I'll switch lanes. Without my people, I got nothing again. That's why when worst come to worst, my peoples come first. Special victims unit, catalyst for movement. Creator devastates since 84. Show and prove it. Definitely dilated peoples comes first. Cross fed is fall. We raise the bar. And we put it in your ear no matter who you are. No matter who you are. No matter who you are. I said we put it in your ear no matter who you are. One love, Sweden. Dilated peoples. Thank you for having us tonight. Ja, det är svårt att tro det nu, mitt i den rådande 80-talsrevivalen. Men faktum är att det bara är några år sedan som 80-talet hade töntstämpel, både vad gäller musik och mode. Ett band som dock var tidigt ute med att anamma 80-talet med stil, det är franska Phoenix. Själva har de dock en väldigt bestämd åsikt om just den tidsperioden. You know, the music was shit, the fashion, the style was shit, you know, the ambitions were shit. It was all about, you know, having a lot of money. But some tennis players were good. Huh? What? Some tennis players were good. Yannick Noah, John McEnroe, Villander. It's a clear. When all you eyes get paid, I know more favors, I know what we can do about it. I think I better run, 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 run. Think I better run, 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 run. You didn't catch me falling, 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 falling. Contradictions give me everything I want. Your previous album, United, on that one you had used many different influences, but you had some like typical 80s influences, like some Van Halen solo guitars and so on. Why did you want to use that? Or how did that come about? You know, it was like it was very punkish. You know, we did it in a punk way, just because you know, popular music has strong rules, and it's like. We felt it was boring to follow the rules of you know, good music, supposedly good music. So we wanted to do something different and to
to burn some idols, you know. And yeah, so we used elements that should not be used just for the pleasure of using something you're not supposed to use, you know. The first album wasn't about, you know, only 80s, it was maybe the most prohibited influences at the time, but there were a lot of things, you know, harmonies from the Beach Boys and, you know, things from Stevie Wonder and stuff. But yeah, so we hate revivals, and especially the 80s revival, which is a bad idea, I think. Why? Because it's the 80s, man. Huh? You remember? I grew up in the 80s, yeah, so I remember too, yeah. Something. But what is it? What is it about the 80s that's so terrible? Miami Vice. That's like a perfect synthesis of the 80s. Kissing that cool in the ground, and I shook it silent into my head. As one of Shazzy Hill's clowns, I am shocked to do it on the how. They say an end can be a start. There's like a baby, I'm still out. Stack your bad day to the dance. Till my feet, I should, will let it stop. I feel the keys surround me. I think I don't try to deny. Better let you accept that. There's a part of my life I can go away. Do you think that you sound like 2004 in your music? We tried not to make a timeless record this time. The idea was to be in our, some, make something contemporary and in its time, yeah. Well, how do you do that then? Because you have your influences with you in your... Yeah, but we tried to not to show our influences, you know. I think we achieved that by staying in a basement, really far from everything, and staying away from all the professional side of music. So it's just going somewhere where you're not really reached by something else than your music.
första gången jag var på Hultsfredsfestivalen så spelade Blur. Det var 1994 och de verkligen ägde Hawaii-scenen. Men det kan ju också ha varit tillfällen som just den kvällen när Damon Albarn frenetiskt försökte få publiken att sjunga med i små grodorna som så småningom fick gitarristen Graham Coxon att vilja lämna bandet. Vad vet jag? Hur som helst, 10 år senare så stod Coxon nu som solartist på Pampascenen tidigare ikväll. Is a sign, I'm just tired, lying awake at night, so quiet and fired, off the biological urge in my belly, a head full of words in my tail. Good night.
Ja, ni kollar på Musikbyråns Hultsfredssändningar och nu ska det bli lite mer rock. Det ska handla om ett band som, ja, som faktiskt har varit med i Musikbyrån redan tidigare under våren. De är nya och de är riktigt bra. De kommer från Los Angeles och de heter The Bronx. Spelningen på Hultsfred har varit en av de där som man verkligen inte får missa i år. The Bronx händer här och nu. Hur stort deras avtryck i rockhistorien kommer att bli är alldeles för tidigt att säga, men visst är de värda allt snack. The Bronx bildades för 2 år sedan i Los Angeles och efter bara några spelningar så var de redan superheta. Snart så kunde de välja och vraka bland skivbolagserbjudanden. Förra året kom den självbetitlade debutplattan. Texterna genomsyras av kritik mot det amerikanska samhället. Ett ämne som skulle kunna få dem att drunkna i havet av band med samma tema. Men The Bronx, de gör något nytt av det. Drivna av ett personligt engagemang som växt fram efter att de har sett en vän förblöda nedskjuten på Los Angeles gator. So this is our first time in Sweden. Are we friends or are we enemies? It's very cool, you know, to be in a band and to be able to come to places that you know, I would never get to come here if it weren't, you know, for the band. So I'm loving every second of it. But coming to Sweden and playing a festival like this, do you think the crowd will be different than you're used to? Well, I kind of don't expect too much because we've never been here, you know, and I think it's going to be one of those things where, like, it's just kind of like an introduction to the band, you know? I'm hoping for the opposite of that, but in past experiences, you know, that's just the way it's been. But we played in Spain. We've been doing, like, a couple festivals here and there, and they've all been great. Like, I'm starting to learn the way of the festival. It's pretty cool because you can just, you fly over and you basically just drink and watch other bands that you like, and then, like, watch bands that you don't like to see how bad they are or whatever, you know, and you just drink and you hang out with friends and that's it. And you play for, like, 45 minutes and then you go home and you have great stories to tell. So it's getting better and better, you know. Spain was cool. This is even cooler. Sometimes it's like us against them, you know, and sometimes everyone's in it together. And sometimes, you know, we just have so much stuff going on within our own lives that we could care less if the audience is even there, you know. So, but every time I think is, it's a pretty good interpretation of why we play the music that we play and who we are as people, you know, and it's 100% honest. So, you know, and it's not something that we, you know, we don't organize a perfect show and do the same thing every night and this, that. It's just not what we're into as people. So I guarantee that you will see a very true performance of The Bronx. Hey, bro. Fuck you. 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 I now would like to dedicate a song of rock and roll. Yet another song dedicated to true love.
Ja, från Los Angeles till en teaterlada i Hultsfred, där hade ni The Bronx. Om en liten stund så blir det Broder Daniel här i Musikbyråns Hultsfred-sändningar. Men nu har det blivit dags för finalen i vår trestegsraket med Båstads stoltheter Nico Kick. För några timmar sedan så avslutade de sin debutspelning här på festivalen på Stora Dansbanan. Vi var naturligtvis där. Yeah.
känslan efter världens första Nico Kick-gig på Hultsfred Festivalen? Känns helt okej, absolut. Ska man säga. Jag känner mig lite sliten. Publikgensvar? De stod och var jävligt trötta, men de hejade jävligt mycket. Alltså, eller tjoade och klappade mycket. Och det var ju... Det var man inte van vid riktigt heller. Att det är så mycket folk och alla är på G. Även fast de står stilla rätt mycket. Men det gör man ju. Vet man ju själv. Om du jämför vårens alla spelningar med den här? Och det här var någon slags best-off. Setlistan var också lite så best-off-feeling på den. Hur skulle du själv ranka den här spelningen betygsmässigt? Ja, går man till 5 då så kan det nog vara en svag 4. Kan det vara. Inte bättre än så? Nej, eller det är bra. Det är ett bra betyg. Jävligt bra betyg. Så att, men jag tar det 4 minus. Då är det tillbaka till det civila livet nu på Hultsfredsfestivalen då? Ja, hem och knega. Nej, jag har inget jobb ens. Det tar det jävligt lugnt. Jag vet inte när nästa spelning är, om ett par tre veckor tror jag. Men jag ska ta lugnt, fylla år på måndag 24. Så, grattis i förskott. Tack, tack. Om ni vill komma så bjuder jag på tårta hemma. Va? Ja, en liten fest. Det är tårtkalas. Alla får komma. Vad tyckte du om Nico Kick då? Ja, de var skitbra. Absolut. Jäkla drag. Det är mycket, överhuvudtaget mycket mer drag på småscenarna än på stora. Om du skulle försöka beskriva gigget? Ösigt, rockigt, bra musik, men ändå några lugnare bra låtar. Det var ett jäkla tryck och det är ju alltid trevligt. Det var tur att spela inne, för annars hade det varit det är jobbigt när det är ute, för det blir inte riktigt samma tryck som det är inne. Så det var fett. Vad är det som krävs, tycker ni, av ett rockband? Ja, det är väl att de ska ha en attityd, och det verkar de här ha. Och att de ska lägga in mycket känslor i det, och det tycker jag de också gör, Nico Kick. Kristin, du är ju här och recenserar för Svenska Dagbladet. Du har just sett Nico Kick-spelningen. Ja. Vad tyckte du? Jag tycker det var en bra spelning. Alltså, Nico Kick är ju ett väldigt bra liveband. De är energiska, de har ett driv, ett engagemang och gör ofta väldigt bra spelningar. Dock måste jag tillägga att jag är lite trött på grejen de kör med unga män som primalskriker och desperationsvrålar om vartannat. Det är band som man kört i förr och som har lyckats bättre än vad Nico Kick gör, tycker jag. Hur mycket tror du en sån här spelning betyder för ett band som Nico Kick? Jag tror det betyder jättemycket. Det är en chans att visa upp sig för folk som inte har hört den. Det var ju rusning till bordet där de säljer Nico Kick-skivor och EP-skivor nu efteråt. Så att jag tror det betyder jättemycket. Men jag ser att du har köpt plattan här också. Ja. Den ena EP:n har jag köpt, den andra var slut, så den tog slut direkt. Sen så är det deras andra band som är skiva också. Det var helt omöjligt att komma in. De lyckades, men jag lyckades inte. Hur var det där framme då? Det var... Ja, vi kom inte ända fram. Vi var för sena, men ja, det var jättebra. De har jättebra scenarvaro och så det är personligt och ja, de är inte tillgjorda som det han. Det känns inte som att de är liksom ett band. De är mer liksom en del av publiken och så liksom är man med i själva upplevelsen själv, så att det är... Ja, det är nästan bäst hittills. Ja. Får jag säga. Ja, Nico Kick, ett band vi alldeles säkert kommer få höra mer av i framtiden. Hittills har de släppt ett par EP-skivor, fullängdsdebuten. Den ska dyka upp i höst. Snart så ska vi summera Hultsfredsfestivalen årgång 2004. Och sen blir det Broder Daniel live från Hawaii-scenen, vår grand final. Men först så ska vi slå ett slag för vårt reprisprogram, musikbyrån Da Capo. Vi är nämligen inte tillbaka igen med ordinarie musikbyrånprogram förrän i oktober. Men då, för att mildra abstinensen, så kommer vi alltså reprisera några av våra bästa längre egenproducerade reportage under sommaren. Det här är lite av det som kommer dyka upp. It's a god-awful small affair. Whether I recorded it or not, it's just, it was one of those
records that just works. It takes you to a whole other place. It just seemed indicative of so much of the things that I've written about alienation and isolation and all that. It seemed in its own way to kind of typify all that, you know? You can pick holes in most songs, you can pick holes in most pieces of music. There isn't anything wrong with Life on Mars. I've never heard anybody say they don't like it, ever. Is there life on Mars? I cannot change all the world, but I can change things in my house, I can change things in my neighborhood. That's where I can have any kind of influence. Everybody thinks that hip-hop's supposed to be only for the young, young, young people. They don't get it because it was OGs like us, our age, who started hip-hop. Det man kan göra med en skivspelare och en mic, det är det gangster gör. Tror jag att många som så här, att man lyssnar på band och musik och så saknas det någonting, eller du vet. Man får inte det man letar efter och det kan nog jävligt många hitta i Broder Daniel. Men det är viktigt att förstå att Broder Daniel styrs av idéer. Eller en idé. Och inte att vi står och jammar fram saker. Utan att vi har en idé och så genomför vi den. Och det är det som är bra med Broder Daniel, tycker jag. Ja, snart blir det BD-feber här vid Hawaii-scenen och i din TV. Dessutom blir det alltså mer Henrik Berggren och company i vår första episod av Musikbyrån Da Capo som börjar på onsdag. Men nu ska vi ägna tiden fram till konserten med att summera Hultsfred 2004. 23 000 besökare och bland dem har vi hittat två journalister som vi känner vid namn Fredrik Strage och Ika Johannesson. Välkomna hit. Tack. Tre dagars festival i både ben och öron. Hur är läget? Trött. Trött och kall och fuktig. Jag är lerig och lycklig. Det här är en riktigt, riktigt, riktigt bra festival. Den bästa Hultsfredsfestivalen någonsin. Och jag har varit på, det är min elfte. Håller du med om det här, Ika? Nej, inte riktigt. Det är min sjunde eller åttonde, tror jag. Och, men jag tror att gillar man inte Morrissey och inte är superkär i Pixies så tror jag att... Alltså, det finns ju så otroligt mycket annat man har sett. Alltså, det är så pass bra att jag känner mig lite mätt och halvt oengagerad när jag gick och såg Dilated Peoples igår kväll, som kanske är ett av världens bästa hiphop-liveband. För att tala om Mary J. Blige. Ja, hennes ballader igår var ett av de absolut mäktigaste konsertögonblick jag varit med om. Det är namnkunnigt, det råder inga tvivel om sådär. Men vad är något speciellt du har saknat, Ika? Jag har saknat de lite mer mindre oväntade så här, cutting edge-banden, om man säger. Det är en bra poäng. Det har inte varit några okända grejer som man har velat se. Utan det har varit en riktig crowd pleaser för alla rockjournalister. Ja, men överhuvudtaget också för hela publiken. Alltså, för de en, alltså, det har ändå varit band som Peaches, som man måste ändå kalla lite underground. Fast de är ju Electroclash, det är bara journalister som gillar Peaches. Det är det inte alls det. Var du i tält och kollade? Det var ju hysteri. Var det bara rockjournalister? Det var 2000 stycken. Det var det inte alls det. Det var verkligen, nej, men det var skitkul att se, för att just sådana små artister som har fått ett enormt gensvar, även Sister Sister, som också måste vara lite... anses vara underground. Folk var ju så här helt galna. När Peaches spydde blod, det var förutom Mary J. Blige kanske det man kommer att bära med sig från den här helgen. Tyvärr är just konserter som vi inte riktigt då fick filma, varken Peaches eller Mary J. Blige. Men vad tänkte jag på? Jo, amerikanska soul-livare. Du var inne på det här, Mary J. Blige och Alicia Keys. Det är stora namn, men är det bra bokningar på en festival som Hultsfred? Jag skulle väl tycka att, alltså jag gillar ju inte ens soul, så att jag borde väl då kanske representera den allmänna rockpubliken eller så. Och jag måste säga att Alicia Keys såg jag inte så mycket av, men Mary J. Blige tyckte jag var jätteskön att se. Det var så skönt att se storbolagsproducerad, slickad soul. Jag tyckte det var helt grymt. Det blir vart affischer här där det står Urban Hultsfred. Och det kan ju låta som en oxymoron att man, Hultsfred är inte så urbant, men det kändes faktiskt så när Mary J. Blige gick på.
det var överväldigande. Varenda så här soulklyscha, varenda patetiskt adjektiv som man har gått runt och liksom haft i huvudet bubblade upp. Man fick lägga band på sig själv. Alltså det är ens mål när man är som kritiker att vara kritisk. Och jag kände mig så här patetiskt lycklig hela helgen. Du har faktiskt stått längst fram på Morrissey. Jag vet inte om man kan se dina fötter än. Ja, jag har blivit crustpunkare här. Man kan se leran. Men Morrissey var halvdan tycker jag. Ja, jag såg den inte. Du ser. Bara lite. Men alltså, har det varit något speciellt då som har präglat Hultsfred 2004? Stora jättar tycker jag. Alltså det är ju verkligen Mary J. Blige, men även svenska jättar som Soulfly Nights, Broder Daniel, alla stora namn. Så jag tycker det har varit en stora namnsfestival. Märks att arrangörerna strävar efter att boka artister som man inte kan se överallt annars under hela sommaren. I fjol exempelvis så var det ju någon sorts, det var en riktig tråkorgie. Jag har aldrig mått så dåligt på Hultsfred någonsin. Jag menar just den här riktiga tråktrojkan, Stereophonics, Counting Crows och vilka var det mer? Nej. Dandy Warhols var det du tänkte. Dandy Warhols. Tack. Men alltså jag tänkte så här, 23 000 besökare. Hur många av dem tror ni egentligen bryr sig så mycket om artisturvalet? Alltså jag måste säga att det var lite tunt på vissa konserter. Till exempel en artist som PJ Harvey kan man tycka borde dra full publik. Men det var verkligen lite så här, lite kast. Och grejen är att när jag kom till Morrissey för att kolla i alla fall så trodde jag att jag inte skulle kunna komma ens fram in på området. Men det var inte så våldsamt mycket där heller egentligen. Alltså jag hade trott verkligen att hela festivalen skulle vara där. Ja, de ligger väl med en dunk någonstans ute på campingen och är lyckliga ändå. Men... Tratt och slang. Tratt och slang. Men är det inte lite så att tendensen blir allt tydligare att alltså, större och större procent av de som kommer hit, de bryr sig inte så mycket om musiken. Eller så åker de till megafestivalen och skateboardar och snowboardar istället. Det är det kidsen tycker om. Men samtidigt tycker jag att jag tycker det är helt okej att åka hit och inte gilla musik. För att sannolikheten är ganska stor att man faktiskt upptäcker någonting som man tycker är bra. Det innebär i alla fall att man går och kollar på en massa musik, även om man kanske inte har gjort det i vanliga fall. Men att man börjar gilla musik? Ja, exakt. Om man har lyssnat bara på Thomas Ledin hela sitt liv så kommer man hit och ser Peaches spy blod på scen och spela jättehäftig elektro. Tror man blir en bättre människa. Ja, det är helt enkelt med lite kritik ändå till, tycker jag, till besökarna att de inte går och kollar på ett namn som PJ Harvey. Ja, det kan jag tycka. Men å andra sidan, just i hennes fall så har inte hon riktigt gjort skivor som har riktat sig till kidsen. Det är ju, alltså, hon var ju som störst när vi var 20, för 10 år sedan. Det är en ganska ung publik som är på Hultsfred. Det är det absolut. Jag smsade med några Morrissey-fans här i förmiddag som sa att vi åker inte till Hultsfred. This one is for the fulla 17-åringar. Oh. Jag kan tycka att den attityden är fan vad töntigt. Lite jobbig, som om de inte förtjänar att se honom. Alltså det är så här, Broder Daniel, de vill gå på här bakom, men jag tänkte, sista frågan då. Nästa år är det alltså 20-årsjubileum här, och om ni för en jättekort stund får vara bokare till nästa år, ni får välja en akt på vilken scen ni vill. Vilken väljer du, Fredrik? Jag väljer The Knife på Hawaii-scenen, och på något vis vill jag att de ska återuppliva Derek Jarman, som i och för sig är död, så att han gör koreografin till The Knife, som han gjorde Pet Shop Boys konserter i slutet av 80-talet, när de aldrig hade turnerat. Vi får se hur det blir med det. Du då, Ica, snabbt. Okej. Just för dagen får det bli My Bloody Valentine på teaterscenen. Där har de redan varit en gång, tror jag, som inte jag såg. Vi får väl se hur det blir med det. Tack så mycket till er och tack till er där hemma också. Klockan har nämligen slagit 12 och då är det dags för Broder Daniel att äntra Hawaii-scenen. Men först en liten kort historielektion, speciellt riktad till min vän och kollega Roger Nydahl. I mitten av 90-talet så fanns det ingen som kunde konkurrera med Broder Daniel om att vara det mest inflytelserika bandet i svenska indiekretsar. Och som faktiskt kunde väcka liv i den gamla klyschan om att man antingen älskar eller hatar. För det är svårt att inte tycka någonting om en låt som Luke Skywalker. But I'm Luke Skywalker. Ångesten har sällan varit djupare och mer svårartad än i sångaren Henrik Berggrens texter. Kärleken aldrig mera naiv. Och ett tag fanns det nog inget svenskt band som hade sämre rykte bland landets hotellägare och konsertarrangörer. En ny nivå nåddes när Broder Daniel var med i soundtracket till filmen Fucking Åmål. Kanske är det deras mest kommersiellt lyckade stund. Men efter platta och film blev det hårt turnerande som höll på att knäcka bandet. Men det skulle komma fler prövningar.
Medlemmarnas soloprojekt kunde mycket väl ha blivit bandets död i början av 2000-talet. Men Broder Daniel överlevde och återvände i höstas med den första skivan på över 5 år. Utan Håkan Hellström, men med en Henrik Berggren som fortfarande har en hel del att säga om ångest och utanförskap.
Daniel. Thank you.
Tack. We'll be right back.
people. Oh.
Thanks very much, Steve. Thank you.
my grave walls and hard concrete. I see the factory silhouette. Oh my love, I'm a poet. It's the only life I know. Thank you.
best we can. Thank you.
No time for us.
Big time rotation.